Tjena! Det här med svårsträcket där, va? Det är inte lätt. Inte riktigt. En del kör bara på. Men jag är ju lite omständig eller noggrann med. Nu har jag ett svårsträcket. Och jag tycker väldigt mycket om det här racket. Det känns bra när jag spelar med det och så vidare. Jag har löst strängar. Men det är lite för topplätt. Har man ett topptungt racket, då kan man ju vikta greppet lite mer. Då blir ju liksom svingvikten lite lättare, men totalvikten blir tyngre. Så det är inte säkert, men det här racket, det tycker jag om. Men som sagt, då vill jag ha lite viktning. Och då kan ni se här, har jag tejpat på lite, limmat på lite bitar här med. Det går nästan inte att se. Här ligger det två blyvikter. Limma med tvåkomponentslim. De sitter inte bra. Därför att den här ytan är ju liksom lite platt och glatt. Även om man slipar på dem så sitter de inte så bra. Så. Då. Vad gör man då? Jo, gör man så här. Man köper ett racket och tar bort strängen igen. Då tar man bort bumpen. Det går att köpa ny eller också kan man återanvända den. De håller ju på och är dåliga. De håller på och värmer ut de här i stora liksom, så att den sitter fast. Men det kan man värma tillbaks eller klippa av som jag gjort. Klippa av lite lagom. Får man ut den, då är racket här utan bumper. Och det jag då gör är att ta blivikt. Det här är blivikt. De här till en golfklubba, det finns här blytejp och lite olika. Ganska smala grejer. Den här väger 5 gram och det är precis lagom för mig, för min svingvikt, att ja, det får lite mer tryck i slagen och bättre balans och stabilitet. Det jag gjort är att ta den här i mitten. Då får man en bit här och sen så det är som en skåra här kan man se. En skåra. Så det jag gör är att trycka ner den här i skåran då. Så på andra sidan. Det jag gjort här är att här har jag tryckt ner den. Platta till den lite. Med ett enkelt verktyg. Här ser vi själva blyinlägget. Som jag har. Man tar en rund skruvmejsel eller en pryl som man har tagit. Och formas efter skåran och så trycker ner så det inte sticker upp någonting. Det ser ganska bra ut faktiskt. Tycker jag nog man kan säga. Och så här ser det ut under progress. När jag då har bara lagt på den här. Börja forma den efter skåran. Så där. Nu blev det färdigt. Så här är det på ena sidan. Lite bly tillplattat och på andra sidan samma skit. Det är lite tillplattat. På två håll. Så nu är det redo att ta på bumpen här. Ja! Nu håller jag på att jobba här, va? Det var lite bökigt att få på den här. Den är ju, när man trycker ut någonting så här, även en liten bit, så sätter den lite. Men det gick bra när man får pilla liksom och tog en tunn spik och tryckte i liksom. Så var det väl några som knäppte till och hamnade rätt till slut. Ja, när man fick de här på slutet då. Här är ju bumpen, slut, sista hålet här. Man har fått igenom dem på båda sidorna. Då gick det ganska bra sen. Alltså här är bumpen slut där. Och där. Ser ni att de har kommit igenom. Och då sitter den ju sen. Och här har jag. Här inne. Så ser ni att jag har fått klippa av dem. Jag har haft en sån här. Sidabitar. Mycket bra.
Det funkar bra. Som men de är i alla fall jäms med själva kanten här. Man kan ju köpa en ny bumper då förstås. Om man vill ha så att det sticker ut lite. Men det här tycker jag blir skitbra. De kommer ju tryckas. Alla de här plastbitarna kommer tryckas ut liksom av stängtrycket. Så att det kommer, de kommer inte skava emot ramen. Så är det. Så här har man då. Man vill titta på resultatet. Se om det liksom sticker ut en massa här. Här ligger linläget. Det syns liksom inte. Det finns inte en enda glipa här på bumpen. Så det är väldigt härligt att den har liksom, den har krympt in här. Man kan ana lite på formen här att det sväller ut lite här. Så det kan man ju kanske tro att här kommer man slå emot väldigt mycket nu då på sidoväggen. Man kan se att det är liksom lite istället för att ha jämfört med originalracket. Originalracket är fint där och så kommer den här tycken ut och här, den kommer ju komma åka ner lite grann här där och där av stängningen sen. Så den går ut, men det är ju max en millimeter så att balansen tror jag blir jättefin på det här racket. Okej, här med gamla racket. Det går att se något. Riktat med 2,5 gram ungefär. Det här är nya racket. Vikt här. Viktat 5 gram. Det är tryck. Det är väl så att det passar mig lite bättre. Kan man tro. Känns bättre direkt. Väldigt bra. Börjar fortfarande med det här. Det är lite viktat, 2,5 gram, så något längre fram, 355-350 mm. Ja, jag känner liksom att jag saknar lite kraft i det här. Men, ta det här. Balanspunkten är ju 0,5 cm längre fram. Ja, det är nog över 1 cm. Jag tror 365 mm brukar jag tycka om, men det är nog 360 mm. Man kan skönja att det är lite blivigt här inne. Det syns inte riktigt. Så vi ska försöka slå lite. Bra, helt bra. Det är lite mer tryck liksom. Får den lite. Jag demonstrerar lite backhand. Det här är ju viktat lite grann framåt. Samma svingvikt som det andra. Lite mer vikta framme, här uppe då, inte på sidan. Sitter alltså bättre, sitter strängbädden.
och 2 mm fram syn, men lite tyngre, 5 gram totalt. Eller 10 kanske, nej, 2,5 till 2,5 skulle jag tro. Så 5 gram tyngre. Nu känner jag att jag kan trycka igenom bollen på ett annat sätt. Alltså den svarar mer. Lite bättre helt enkelt det här racket.